Hammarbyssjöstadsverket startades i och med att vi såg ett behov för ett testbett där vi kan testa olika miljötekniker för att rena vårt avloppsvatten bättre, effektivare, producera mer bioenergi och därmed tillgodose samhällets behov för resurseffektiva processer, grönare energi och så vidare. Och samtidigt får du en plattform där både företag, olika forskningsorganisationer kan då samverka för att just främja en miljöteknikutveckling. Vi producerar ren energi eller bioenergi, vi producerar rent avloppsvatten och allt det där med minst möjlig miljöpåverkan. Så att vi verkligen tar tillvara den resursen avloppsvatten erbjuder oss. Och samtidigt även då att vi utbildar framtidens generation av driftpersonal, av experter som sitter på Naturvårdsverket och så vidare och förmedlar den kunskapen och det behovet som vi har för ett hållbart samhälle. Ett av de viktigaste projekten som vi kör just nu det är membrantekniken där vi då testar ombyggnaden av Stockholms stora reningsverk Henriksdal och just som ska uppgraderas till membrantekniken för att rena vatten ännu bättre än det görs idag och framförallt för att fördubbla kapaciteten. Inom läkemedelsområdet är det stor efterfrågan efter rena bort läkemedelsrester och andra mikroföroreningar. Och där jobbar vi då framförallt med en kombination av ozonering och biologiskt aktivfilter. Som just en ganska komplett rening som kan ta bort samtliga av dessa mikroföroreningar och detta till en minimal miljöpåverkan. Andra tekniker handlar bland annat om anaerob rening av avloppsvatten där man kan producera mer biogas och behöver väldigt lite energi för att driva den processen. Och alla tekniker överlag har som syfte att åstadkomma en resurseffektiv rening av avloppsvatten.